När du jobbar med backstory är det bra om du gömmer den, att du jobbat på ett visst sätt. Annars så kommer backstory kännas som skriven och ditplacerad av författaren och inte ingå i romanens puls. Här ska du få lära dig hur du gör. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu, backstory! I början när du skriver din roman så vill du ofta berätta om huvudpersonen i backstory, alltså baklandet, det som har hänt tidigare. Och många författare när de skriver sin första roman har inga problem med att lägga in tankar på det som har hänt och det kan funka men ofta så drar det ner tempot om du gör det för ofta och dessutom om du placerar det eller för in det på fel sätt. Ja, jag tycker faktiskt att man kan prata om fel sätt även om det är konst. Att bara slänga in en backstory mitt i ett skeende, det blir väldigt skrivet. Det ser ut som om författaren är närvarande och det är svårt för läsaren att glömma författaren. Ska du föra in backstory så är det bra dels att du gör det som en scen i scenen, om det är en betydande backstory, alltså att vi är med i nutid fast vi vet att det är dåtid med en dramaturgi, en berättelse i berättelsen. Jag minns när jag fick mitt första sommarjobb och det gav mig ångest. Om det är temat för Backstoryn så kan det vara bra att föra in en scen från det sommarjobbet så att vi får vara med om det. Men är det så att det kommer en tankepassage, att Backstoryn presenteras i en tankepassage och så måste man göra ibland, så är det bra om den tanken vävs in i det pågående skeendet. Om jag ska minnas mitt första sommarjobb som gav mig ångest för jag jobbade på Öland på Grönsakstorget i Borgholm och tyckte det var jättejobbigt. Om jag vill få in det kan det vara bra om protagonisten till exempel tittar på klockan och tänker att han ska vara på jobbet om två timmar. Då kommer ju ett annat jobb in som en tanke, ganska naturligt. Eller protagonisten tittar ut genom fönstret och ser någonting som för tankarna till det där sommarjobbet i Borgholm för 30 år sedan. Det vill säga, försök hitta en brygga mellan nuet och backstoryn så att backstoryn inte bara blir ditplacerad. Backstoryn kan också döljas genom ett temperament. På det viset vävs den ju också in i nutiden. Det, det är ju bedrövligt! Hur ska jag få ut det ur mitt medvetande? Jag kan inte fungera just nu. Jag ska bara cykla till affären och ändå liksom, är det det där som poppar upp hela tiden. En sån reaktion, ett temperament, det gör att backstoryn kan vävas in ganska naturligt. Nu är det dags för dig att öva på det här! En person sitter och äter gröt i köket. Se om du kan hitta en naturlig övergång för att den personen plötsligt ska börja tänka på sin första kärlek, den gången hon blev riktigt sviken, sin pinsamma pappa. Ja, jag tror att du har fått ett hum om vad det här går ut på. Och har du inte det, då är det bara att fråga, kommentera här nere eller skicka ett mejl. Mail. Mailadressen står också här nere. Lycka till med romanen!